Ja, då står vi här med Göran Persson, tidigare statsministern. Och då är vi på partikongress med sossarna som har precis invigts. Men det hemska som hände igår, vad är din kommentar om det? Vi vet fortfarande inte vad som har hänt. Vi vet att 4 människor har blivit mördade och väldigt många är fortfarande svårt skadade. Vem som har gjort det känner vi inte till. Vi vet heller inte personens bevekelsegrunder. Det kan vara en terroristattack. Det kan också vara en galning. Det kan vara en enskild person som har agerat i stundens ingivelse. Vi väntar med de slutsatserna. Nu sörjer vi de människor som har gått bort och lovar varandra att hålla ihop. De onda kommer inte vinna, sa Stefan Löfven, och vi kommer kämpa på tillsammans för att övervinna det här. Är det ord som du håller med om? Ja, det håller jag verkligen med om. En annan hållning är omöjlig. Om man ska låta våldet sätta normen för samhället, ja, då kommer vi snart att leva i en vardag där vi alla går runt och fruktar för vår säkerhet. Det onda ska inte vinna och får inte vinna. Tvärtom. Vi har större förutsättningar än någonsin att se till så att vi håller ihop i solidaritet och bekämpar ondskan. Framtidsplanen är nu för sossarna. Hur ser det ut? Jag tycker att de 4 viktigaste frågorna för Socialdemokraterna att ta tag i är att se till så att pensionssystemet blir färdigt så att det ger bra pensioner. Det andra är att se till så att de kommuner som sysslar med att ge skola, vård och omsorg, att de får bra ekonomiska resurser. Det tredje är att vi behöver ha en satsning på barnfamiljerna. Och sen behöver vi också ta tag i den yttre säkerheten, polis och försvar. Där ligger hela reformpaketet. Och det är en klassisk socialdemokratisk politik. Trygghet och rättvisa. Jag tackar så jättemycket för dina ord och ja, mina fulla stöd. Tack ska du ha. Tack så jättemycket. Tack ska du ha. Hej.